Klart. Ett. Två. Kör. Där de är väg i det första försöket. Ett lovely Monique öppnar bra för Anders Kristiansson. Mitt i banan kommer det tre Vice Santos. Det var galopp för två Borja Diamond. Upp, upp, upp så har vi en snäpp. Galopp för nio Flashing Victory och nummer fyra Justana Vernova IC. Lite karambolage där bakom galopp för även för nummer sex New Flowers King. Mycket rör inledning, men där framme har vi ett Lovely Morik som då släpper över ledningen till nummer åtta My Icon. Mellan hästar tar Olof, Olof Thorsson fart med sju Make It Bore som lägger en rejäl tryckare på nummer åtta My Icon. Vi öppnar första 500 meterna på en 16,0. Make It Bore trycker på åtta My Icon. Som fjärde står vi nummer tre Vis Santos. Som femte nummer fem Vilmason. Då är det Make It Bore som tar över ledningen för nummer åtta My Icon. Tredje invändigt för ett Lovely Morik. Den första är senast på tre Vis Santos bakom fem Vilmason. Han slutar göra även nummer 10 Mias Komet. 12 Oja och 9 Flashing Victory. Första 500 meterna öppnades på en 16,0. Då öppnar vi första varvet på en 15,8. Make It Bore med nummer 3 Vis Santos på utsidan. Maja Ekon i rygg på ledan, andra utvändigt för 10 Mias Komet. Tredje invändigt för ett Lovely Morik, fjärde invändigt 5 Vilma Song. Tredje utvändigt 12 Oja. Femte invändigt nummer 9 Flashing Victory. Femte utvändigt nu för nummer 11 Bowling Karma. Som femte på innerspår 6 New Flowers King. 700 meter kvar till linjen. Olof Thorsson 7 Make It Bore. Kommer strax upp till passering 1500 meter i Lagergårdsinredes amatörserie. Vi öppnar dessa på en 15,7. Har i ryggen nummer 8 My Icon. Utvändigt ledande finns nummer 3 Vis Santos. På väg framåt via tredje spår nummer 12 Oja med bakom 9 Flashing Victory. Tredje invändigt där finns nummer 1 Lovely Morik. Det ser ut att det är de som är inner, på innerspåret som gör på om segern med 300 meter kvar till mål. Make It Bore. Där bakom vilar nummer 8 My Icon. I tredje invändigt där finns nummer 1 Lovely Morik. I vida spår försöker 9 Flashing Victory men är långt fram till ledande 7 Make It Bore. My Icon går ut i andra spår. På stretchen provar nummer 1 Lovely Morik. 1 Lovely Morik, 8 My Icon. 1 Lovely Morik, 8 My Icon. Kristiansson eller Robertson är nummer 1 Lovely Morik. Diskvalificerad nummer 4, Just Another Nova IC. Resultat, Lördegårdsinredes amatörserie lopp 4. Det var nummer 1, Lovely Morik, Anders Kristiansson. 2 i mål, nummer 8, My Icon, Paul Robertson. 3 i mål, nummer 7, Make It Bore, Olof Thorsson. 1, 8, 7. Lovely Morik är uppfödd av Ingvar Sköld i Landvetter. Det är Sköld Stable, K. Stolt och en Agrot som äger hästen. Kalle Stolt, han tränar hästen och Anders Kristiansson körde till seger.
Anders Kristiansson vinner lördagens amatörserie med Lovely Morik. Blommor där. Tackar vi för. Kändes som Sesam öppnade i sista sväng. Ja, det gjorde det faktiskt. Och, ja, jag var på väg ut, men så såg jag att åttan som låg framför mig skulle gå utvändigt. Och hon är ju mycket lättare att få in på öppen stretch. Och då var valet givet. Hur många sekunder har man på sig att ändra sitt val så att säga? Det går ganska snabbt. Ja, det är nästan frågan om tiondelar där. Det måste gå otroligt fort om man ska lyckas. Vad är det bästa med Lovely Morik? Jag tycker hon är väldigt ärlig. Ja, hon tål, även om det går lite fortare loppen så tål hon det. Hon har alltid en polett på sådana här lopp. Tidigare proffstränare, hur ser vardagen ut för dig nu? Ja, jag har en egen häst som jag håller på med lite och hjälper lite amatörer att köra och så. Så det rullar på. Du trivs? Ja, det passar mig bra. Grattis till dig, Anders. Tusen tack. Sköld! Ingvar Sköld är det här. Berätta om Lovely Morik som har fått upp på ägen. Ja, det har ju varit mycket krångel med henne. Vi hade ju henne på Åby travgymnasium som skolhäst till början. Och sen så, när vi slutade med skolan så var frågan om vi skulle betäcka henne eller om vi skulle sluta med henne. Det var mycket krångel. Men då tyckte Kalle att vi provar att tråla henne. Och på den vägen är det. Då har det bara gått... Och inte spikrakt, men mycket bättre än vi trodde från början. Antingen betäcka eller sluta och så står ni i vinnarcirkeln. Det blir det tredje alternativet. Ja, det blev ju faktiskt det. Jag tror det var fjärde löpet hon har vunnit nu. Så. Fantastiskt roligt. Grattis till dig, Ingvar. Tack så mycket. Lovely Morik vinner Ladegård Inredes amatörkörer tillsammans med Anders Kristiansson. Och det är Carl Stolt som tränar.